Hejsan, hejsan allihop. Per Klang här och jag ska berätta lite om hur ni hanterar medier och hur ni jobbar med iMovie här på skolan. Hur vi vill ha det när ni ska ha det inlämnat. Så här har jag en liten genomgång som handlar om det. Och det första jag vill säga är att när ni har telefonen så här, eller iPaden och jobbar med och filmar i stående läge så blir det inte särskilt bra. Utan det blir alltid bättre om ni lägger telefonen ner och slipper det här stora svarta som är på sidorna. Men om man lägger telefonen ner så får ni liksom en vidvinkel som passar bättre för iPad och om man sen lämnar in det på YouTube. En annan sak som jag tänker på är att ljudet är ju inte särskilt bra på de här apparaterna som ni använder. Utan då är det så att ni måste vara ganska nära och tyst klassrum för att det ska höras bra. Och det är viktigt på att tänka på när ni spelar in ljud. Och ni när har en device i liggande läge så blir det mycket bättre. För sen att det här är ett format som passar bättre för att använda på iPad och när ni sen ska publicera på YouTube. Och det blir mycket bättre faktiskt. Det är när ni filmar, så det vill jag att ni ska tänka på. Så när ni filmar så väljer ni kameran på er iPad. Lägger iPaden i liggande läge som sagt. Och så försöker man hålla det ganska stilla och inte skaka så mycket. Så skapar ni då ett foto om ni vill det eller en film och det väljer ni genom att slida i menyn inne på kameran. Och mediet som ni har valt hamnar då sedermera sparat bland era bilder som ni kan hantera senare. Så i era bilder har ni då en översikt av de media ni har på plats. Nästa sak som jag vill visa är hur man tar en screenshot. Ni googlar fram en bild som ni önskar med i ett projekt och via någon webbläsare. Och så tar man en screenshot och då trycker ni på hemknappen och knappen överst på iPaden. Så skapas ett foto av det som ni har framme där på skärmen. Och sedan beskär man den till önskad storlek. Gärna då i ett format som matchar iPadens skärm ungefär. Så att det blir lagom för projektet sedan. Och då hamnar det också bland dina sparade bilder. Så du har två olika typer av former av media som du kan hantera. Via inställningar på din iPad så kan du gå in på kontrollcenter och sedan använda en funktion som kallas för skärminspelning. Och skärminspelning finns inte aktiverat naturligt på din iPad utan du måste själv gå in och lägga till i kontrollcentret genom att trycka på plusknappen då. Och då får man ett alternativ. Man sveper uppe från höger att man får fram den här röda knappen som då skapar en inspelning av det som man just nu tittar på. I det här fallet då ett YouTube-klipp. Här vill jag gå in och söker på Warszawa som mitt projekt ska handla om. Det är huvudstaden i Polen och här hittar jag kanske ett klipp som jag gillar. Så allt det som nu syns på skärmen spelas då in och skapas som en film som hamnar liggande bland dina bilder på din iPad. Nästa sak som jag visar är att du vill kanske ha en bakgrundsmusik till ditt projekt. Då googlar jag återigen fram någonting eller YouTubear fram någonting som jag gillar. Jag skapar en ny skärminspelning och i det här fallet har jag valt polsk folkmusik. Jag skapar så återigen en skärminspelning med ett ljud som jag vill ha med i mitt projekt. Och genom att swipe upp från höger så skapas det alltså en skärminspelning. Och det här ljudet kan jag säga använda till mitt projekt och lägga över filmklipp eller bilder som jag själv har valt. Yes, det var det. Och nu går vi över till iMovie. Man startar den genom att trycka på iMovie på sin iPad och då kommer man in i huvudmenyn. Trycker man på plusknappen här får man upp alternativen trailer eller film. Här väljer du alltid film. Filmen visar då medierna som har på din iPad, foton och filmklipp som ligger bland dina bilder. Här väljer jag då de som jag önskar ha med i mitt projekt och den blåmarkerar jag som en box där. Och när jag har valt dem så trycker jag längst ner på skapa film. Och då kommer de hamna i en fin lång tidslinje ifrån, i kronologisk ordning där du ser med jag kan hantera dem. Här ligger då skärmdumpen eller screenshoten som vi gjorde som var fotot av Warszawa. Och dessutom de båda filmklippen som vi spelade in. Om vi då börjar med stillbilder så ligger det en naturlig zoom på dem som kallas för Ken Burns. Om ni tittar på det här så att när man kollar på ett foto så finns det som en zoom som ligger över dem. Och den kan man då själv aktivera eller ta bort genom att klicka på bilden och längst ner då avaktivera eller aktivera Ken Burns. Så jag tycker personligen att det är bättre att fotot ligger stilla som här nu. För då slipper man den här zoomen som sagt. Du kan även reglera klippets längd genom att klicka på det och föra den gula upp eller ner för att förlänga eller förkorta klippet. Mellan varje foto eller filmklipp ligger det en övergång. I det här fallet är det alltid lös upp, som, alltså att de fadas in i varandra.
Här kan man då välja vilken man vill ha, hur lång den ska vara. Personligen tycker jag ju att man ska använda ingen övergång för att bli liksom tydligare och mer direkt övergång mellan klippen. Men det är en personlig smak. På samma sätt som på fotot kan jag med filmklippet då markera det så blir det gulmarkerat. Och sen kan jag swipa från vänster till höger för att se hur mycket jag vill klippa bort. Och då reglerar jag det helt enkelt med den gula mätaren här. Jag vill ju ta bort hela det här som jag hade i början till exempel. Och är jag då nöjd så bara lämnar jag det där. Och då kommer att filmen att startas därifrån du släpper helt enkelt. Nästa sak som jag vill visa är plustecknet uppe till höger. Om jag vill lägga till något nytt i mitt projekt som jag inte hade med tidigare. Alltså video, foto eller liknande kan även vara bakgrundseffekter eller ljudeffekter också till och med. Så trycker jag på det och där får jag fram den menyn och det är en genväg fram till mina bilder helt enkelt. Som jag kanske vill lägga till ytterligare ett filmklipp eller så. Då väljer jag det där och trycker på plus och då hamnar det med i projektet. I iMovies underkant så har vi en huvudmeny där nere där man kan klippa filmen, man kan lägga till texter, man kan ställa in volymen eller bestämma hastighet på klippet. Här väljer jag då titeltext eller titlar. Här vill jag skriva Warszawa. Jag väljer typsnittet som jag gillar. Så hamnar det naturligt rakt in i mitten på projektet. Om jag markerar denna bilden också så vill jag kanske att det ska visas under lite längre tid. Då trycker jag på de tre punkterna till vänster och väljer att visa i hela klippets längd. Då hamnar texten Warszawa i hela klippets längd för mig. Nu valde jag ju inte beskära filmklippet med klubblivet i Warszawa ute i bilder. Utan det får jag då göra här inne i projektet. Det går alldeles utmärkt. Genom att trycka på förstoringsglaset till höger där så kan jag då själv välja att zooma in. Och då använder jag mina fingrar och nyper och ställer in bilden så att jag får med det i bild som jag faktiskt vill visa min slutgiltiga film. Och när jag tittar på det här klippet så ser jag att det är en pil och lite sånt som jag inte vill ha med. Och då markerar jag klippet, trycker på dela upp och delar då upp klippet i två halvor. Raderar den vänstra delen som jag inte vill ha med så får jag en snygg övergång från fotot till filmklippet. Och som tidigare så vill jag inte ha någon övergång alls, det vill säga inte lösa upp utan det ska vara ett clean cut där. Sen är det dags för mig att ta fram ljudet som jag gillar det här från det tredje klippet med den polska folkmusiken och lägga det ovanpå det som jag hittills har redigerat här. Och då går jag in i klippet med musiken, trycker på redigera och tar loss ljudet. Tar loss ljudet från hela detta sista filmklippet så jag kan placera det över de första två klippen där jag vill ha den. Och då får jag loss det som en egen blåt fält här som ni ser i nederkant. Ta med fingret och släpa det hela vägen bort tills början av mitt filmklipp och lägger det där. Hamnar det ljudet ovanpå de klippen där. Sedan går jag in i det aktuella klippet, sänker dess volym, jag trycker på volym i nederkant där och skruvar ner det till noll. Och då kommer alltså bara den polska folkmusiken höras över mina filmklipp. Matko, matko, Jaśko idzie! Så när jag då är färdig med det så återstår egentligen den sista, kanske viktigaste delen. Jag raderar hela det filmklippet där polkmusiken låg innan. Och så ska jag då gå in och spela in min egen berättarröst till min nya film. Yes, och då sveper jag hela vägen bort till början av filmklippet och sätter tidshuvudet där man börjar spela in. Och så är det då dags för mig att jag har förberett ett manus sådär så att jag vet vad jag ska säga. Så trycker jag på mikrofonen till vänster där. Då får jag upp den här mätaren och så gör man sig redo för att spela in. Här kommer min berättelse om Warszawa, Polens huvudstad. Den ligger i delstaten Pommern och har 1,6 miljoner invånare. Livet här är ganska tufft för många. Det är en stor stad så det finns både nej, det blir inte bra. Och är man inte nöjd så trycker man då på ta om så får man en ny chans att göra om sin inspelning tills dess att man är nöjd. Warszawa är Polens huvudstad med sina 1,4 miljoner invånare. Här blandas folk från hela Europa och det är en världsmetropol. Den har varit Polens huvudstad sedan 1600-talet och är en mältdegel med kultur, dans och politik möts. Så det är jag, det får duga. När jag är nöjd trycker jag på spara och då hamnar det som ett ljudklipp ovanpå ditt existerande filmklipp.
Warszawa är Polens huvudstad med sina 1,4 miljoner invånare. Här blandas folk från hela Europa och det är en världsmetropol. Den har varit Polens huvudstad sedan 1600-talet och är en mältdegel med kultur, dans och politik möts. Det sista jag sen vill göra med min film, det är när jag är nöjd med alla klipp och det är klart, så trycker jag på klar uppe till vänster. Och då hamnar jag där ute i huvudmenyn i iMovie och så trycker jag på den här fyrkantiga boxen med pilen i mitten längst ner. Alltså för att exportera den. Då trycker jag på spara film och då kommer filmen att exporteras och spara bland dina bilder. Och den hamnar då där. Det som jag tycker är viktigt är när man är färdig och kollat igenom filmen så man är nöjd, då kan man radera och slänga bort faktiskt alla de andra gamla klippen. Alltså det är ditt, som var ditt råmaterial när du satte igång, för det tar ganska stor plats på din iPad. Så när du är nöjd och klar så kan du slänga det helt enkelt. Så allihop, det var vår grundkurs i mediehantering och användning av iMovie. Nu vill vi att ni ska börja använda programmet och själv sätta igång och lära er hur programmet används. Så in, använd funktionerna, prova det som jag visade här i filmen och var inte rädd för att prova nya saker också, för att där finns massor som inte vi har visat här. Och med tiden så kommer ni säkert bli expert på att använda iMovie i att skapa det här på skolan. Så kul att du ville titta och lycka till med arbetet i iMovie i framtiden.